Jag ska ha en genomgång på hur man räknar med negativa tal. Och då gäller det räknesätten addition och subtraktion. Och jag säger addition och subtraktion istället för plus och minus, vilket har ett syfte som vi kommer se snart. Det finns två metoder som jag tänker visa. Kuber och tallinje och pilar. Den här första filmen handlar om metoden kuber. Sen kommer en annan film då som handlar om den andra metoden. Nu tänker jag då börja med metod 1, kuber. Och då måste jag först förklara hur jag använder kuberna. Det finns två sorters kuber, svarta och vita. De svarta ska föreställa positiva tal och de vita ska föreställa negativa tal. Negativa tal skriver jag från och med nu alltid inom parentes. Det finns också ett syfte med det som kommer synas snart. Nu då kan man skriva olika tal med hjälp av kuberna. Till exempel talet 3 kan jag skriva med 3 svarta. Och talet minus 3 kan skriva med 3 vita kuber. En sista sak som jag vill säga innan jag börjar räkna. Det är att om man lägger ihop de här 3 positiva och de här 3 negativa. Så tar de ut varandra och blir lika med 0. Det kommer jag ha nytta av sen också. Nu ska jag visa då både addition och subtraktion. Och jag börjar med addition. Det första exemplet jag ska ta är det här. Minus 3. Plus 2. Som vi ser här, det negativa talet har jag satt inom parentes. Men det positiva talet här har ingen parentes och inget tecken framför sig. Det här betyder att vi ska lägga ihop det här negativa talet med det här positiva talet. Det här betyder att vi ska addera, så lägga ihop. Vi ritar kuberna nu då. Minus 3 ritas med 3 vita kuber. Och 2 ritas med 2 svarta kuber. Nu ska vi lägga ihop de här. Och när vi la ihop lika många positiva och negativa så tog de ut varandra. Det kan vi utnyttja här. De 2 positiva tar ut 2 av de här negativa. Kvar har vi en negativ. Svaret är minus 1. Jag tar ett till exempel. Minus 2 plus minus 3. Och det vi gör här nu, vi ska fortfarande lägga ihop, det är addition det handlar om. Vi ska lägga ihop. Vad är det vi ska lägga ihop? Jo, det här negativa talet och det här negativa talet. Här står det minus 2, här står det minus 3. Vi ritar kuberna. Vi har 2 stycken negativa. Minus 2. Vi ska lägga på 3 stycken negativa, alltså 3 vita kuber. Vad får vi då sammanlagt? Jo, 5 stycken vita kuber. Alltså minus 5. Och tanken är inte att ni ska använda och rita kuber resten av livet nu när ni ska räkna negativa tal. Men det ska visa hur man ska se på det här. Det är 2 tal som vi ska lägga ihop. Båda 2 är negativa. Så om man ser det som en enhet, som är att det här är 2 stycken negativa och 3 stycken negativa. Det blir sammanlagt 5 stycken negativa. Det är det som kuberna hjälper oss att se. Och när ni har räknat ett antal tal med hjälp av de här kuberna så kommer ni så småningom bli trygga och släppa dem. Men börja i alla fall med att räkna 5-10 uppgifter, jag vet inte, med hjälp av den här metoden. Snart kommer ni känna att ni inte behöver rita mer. Men gör det till att börja med. Det var addition. Nu ska jag visa hur man gör när det är subtraktion. Hoppsan, här uppe är vi nu. Subtraktion av negativa tal. Vi tar ett exempel direkt här. Negativa talet minus 5. Minus det negativa talet minus 3. Och nu är det en jätteviktig sak här. Här står det inte minus minus som många brukar uttala det här. Minus 5 minus minus 3. Vad 17 är minus minus? Det finns inte. Finns det, gäller det andra räknesätt? Gånger gånger? Nej, det finns det inte. Det gäller inte det här heller. Det som det står här är att du har ett negativt tal och du ska ta bort ett annat negativt tal. Det är det det handlar om. Så det här minustecknet, det talar om att det är ett negativt tal. För att det är inom parentesen. Det här tecknet talar om att du ska ta bort, subtrahera. Det kan också betyda skillnad mellan 2 tal. Det kommer vi till senare. Då ritar vi upp det här nu. Vi använder vår metod. Den ska hjälpa oss att förstå. Vi ritar upp det första talet, minus 5. Det gör vi med hjälp av 5 vita kuber. 1, 2, 3, 5. Det är talet minus 5. Vad ska vi göra? Jo, ta bort. Vad då? Jo, minus 3. Det vill säga ta bort 3 vita kuber. Var vi kvar? 2 stycken vita kuber. Minus 2 skrivs det. Och återigen,
Efter ett tag blir du trygg utan kub att du kan se att du har 5 negativa tal. Ta bort 3 negativa tal. Kvar har du 2 negativa tal. Ett sista exempel som gör att man måste använda en specialmetod. Och det är det här exemplet. -2 - -5. Återigen, parentesen hjälper oss att se skillnaden på. Vi ska ta bort ett negativt tal. Vi ska inte minus minus ha någonting. Nu ska vi se. Vi ritar upp det här. Vi använder vår metod. -2, det är 2 vita kuber. Nu ska vi ta bort. Wait a minute. Det går inte att ta bort 5 stycken vita från de här 2. Vi har ju inte 5 stycken vita. Då ska vi använda oss av en liten specialteknik. Vi ska alltså fuska lite. För att kunna ta bort 5 kuber så behöver jag lite fler kuber här. Så jag fuskar genom att lägga till 3 stycken. För nu har jag 5 vita. Då kan jag ta bort 5. Men det är ju lite fusk. Eller rättare sagt, det är lögn. För det står inte att vi ska utgå från 5 vita kuber. Det står att vi ska utgå från 2. Men tack vare den här rackabajsaren, att lika många negativa och positiva tal tar ut varandra, så kan vi samtidigt lägga på 3 svarta. För det betyder att de här tillsammans, de är lika med 0. Så om vi lägger på allt det här, då har vi inte lagt till någonting. Då har vi egentligen kvar det här. Det vi kan utnyttja nu, som ni kanske ser, är att vi kan ta bort de här 5 negativa som uppgiften var. Vad har vi kvar då? Jo, 3 positiva, 3 svarta. Den här metoden, när jag la till 0, den metoden kallas för inskjuten nolla. Så ibland så har man nytta av en nolla. I det här fallet har vi det. Nu ska jag inte visa några fler exempel, utan det du kan göra nu är att du kan pausa och så kan du testa den här metoden på de här talen. Eller du behöver inte pausa, jo du kan pausa om du vill. Nästa film, då ska jag gå igenom en annan metod som heter tallinje och pilar. Den är också ganska användbar, den, då slipper man det här med inskjuten nolla till exempel. Så den är inte så dum heller, den vill jag att du testar också. Men pröva först de här talen. Lycka till!